Startbilen rullar. Det handlar om tredje loppet, Konoling Mark och Transport AB och Norling Maskin AB, Montesen för kallblod. Och bakom startbilen svingar får vi 10 ekipage på väg upp till distansen 2140 meter och det är 100 meter kvar till start. De är iväg. Vi går då för ett prinselden. Vi har mot ledning 4 Ängskalla. Galopp även för 3 Svall Konrad. Så om andra S följer 6 Nervienta. Sen har vi inne 2 Rotejon med som fjärde S följer 9 Myselden. Galopp även för 7 Monster Monsun. Sen följer inne 5 Adrigo med sen. Har vi på innerspår 10 Krusen och Lungan avslutas av 8 Torvall. 4 Ängskalla i täten. Kommer här upp till 500 meter som passeras på 22,0. Har press av 6 Närbyjänta. Vi får en ny ledare här med 1500 meter till mål i form av 6 Närbyjänta. Närmast följd av 4 Ängskalla. Sen följer 2 Rotejon, 5 Adrigo och 9 Myselden. Diskvalificerad nummer 3, Svall Konrad, Madeleine Johansson. Slutas i andra spår av 10 Krusen. Vi ser dem här med 1300 meter till mål. 6 Närbyjänta, dryga längden före 4 Ängskalla. Sen har vi 2 Rotejon efter en lucka. Följer 9 Myselden. Vi har invändet 5 Adrigo med i andra spår. 10 Krusen i täten. 6 Närbyjänta passerar varvet först. 23,3. Följs närmast av 4 Ängskalla. 2 Rotejon vi har på innerspår som fjärdest 5 Adrigo. Galopp för 10 Krusen. Ut på slutvarvet. Vi har sen fram i andra spår 9 Myselden och med också 8 Torvald. Efter en lucka 1 Prinselden och 10 Krusen. 850 meter till mål för ledande 6 Närbyjänta. Följs i rygg av 4 Ängskalla. Efter en lucka har vi en avancerande 9 Myselden. Med i rygg följer där 8 Torvald. Sen har vi inne 2 Rotejon och med också följer 5 Adrigo. De är ute på den sista bort till långsidan. 6 Närbyjänta. Snett på utsidan nu 4 Ängskalla. Vi har efter en lucka 2 Rotejon, 9 Myselden, en avancerande 8 Torvald. Upp som tredje tar vi 8 Torvald. Vi har dem här men nu med ett halvvarv till mål. Övertar 4 Ängskalla ledningen. Går in i slutsvängen. Närmast följd av 6 Närbyjänta, 8 Torvald, 5 Adrigo. Men in i slutsvängen är 4 Ängskalla. Nu i 10-15 meters ledning närmast följd av 6 Närbyjänta, 8 Torvald. Det är 4 Ängskalla vi har upp som andra häst, 8 Torvald. Men ur slutsvängen in på upploppet kommer i klar ledning 4 Ängskalla närmast följd av 8 Torvald. Inne på upploppet har vi nu snabbt fram i andra spår 8 Torvald. Det är 8 Torvald som går undan. Närmast följd av 4 Ängskalla. 6 Närbyjänta mitt på upploppet här i klar ledning. 8 Torvald går undan nu i 10-15 meters ledning. Vi får in något mål här. 8 Torvald. I sadeln ser vi Johanna Stark.